I spelet som vi har så ska man ju kunna plocka upp mynt. Jag vill gärna veta hur många mynt har jag plockat upp? Vad är mynt ska ge mig ett poäng säger vi och eh, när jag har plockat upp mynt så vill jag ju ha den här räknaren där uppe och kunna se hur många mynt som jag har plockat upp. Vi löser det där. Vi hoppar in i Unity och går under Window och Packet Manager. Här ser vi då vilka paket som finns. Jag tar bort den gamla söksträngen jag har. Jag väljer att titta på saker som ligger in Projects. Vi kan ju välja mellan att se saker som finns i projektet och andra saker. Det jag noterar är att vi har textmesh pro installerat och jag vill skriva ut någonting i min canvas och då är det ju textmesh pro som jag vill använda mig av. Så hur vill jag då lösa det här? Jo, om vi har våran canvas så vill jag att uppe i canvasen ska det stå hur många poäng vi har. Jag trycker på plusknappen. UI och Text, Textmesh Pro. För det är den jag vill lägga till. Första gången i vanlig ordning så behöver jag importera TMP Essentials för att kunna köra det här. Så vi trycker på knappen och eh, den importerar vissa grundläggande saker. Jag hade ju en font som jag vill använda. Vi tar och börjar med fonten. För att lösa det här med min True Type-font så går jag in under TextMesh Pro och väljer Font Asset Creator. Source font -file. Först och främst så måste vi berätta vilken fontfil är det vi vill ha och sen vilken ASCII tabell som ska användas. Jag trycker på knappen där och väljer den jag har eller rätt sagt den jag vill ha. Jag ser den inte i listan så jag tar istället och trycker på min fonsmapp. och i fontsmappen ligger den fonten jag vill använda. Jag tar tag i fonten drar och släpper den som source font file. Så nu har vi source font file, den fontfilen jag faktiskt vill använda. Jag kontrollerar att character set är satt till extended ASCII. Om jag vill använda å, så kommer jag behöva extended ASCII och inte bara vanliga ASCII-tabellen så att säga. Jag trycker på generate font atlas. Den tuffar på och genererar fontfilen. Strålande! Jag trycker på Save-knappen. Nu behöver jag spara den här som en fontasset så vi kan väl spara den i fontsmappen och kalla den för Showcard Gothic som vanligt. Spara den där och vi ser nu att i fontsmappen så har den här konverterade fonten dykt upp. Den här fonttypen som helt Sonica eh, Textmash Pro gillar att använda sig av. Okej, jag vill titta på min canvas. Så jag trycker på canvas ut i scenfönstret och trycker på F. Nu får jag upp hur canvasen ser ut. Det här ska ju vara min score text. Så vi döper om den här till score text. Strålande. Vad vill jag ha för typsnitt på score text? Jo, jag vill ju ha den här som vi precis fixade i ordning. Så jag drar och släpper den på score text. Skårtexten, ja, låt mig säga att jag vill ändra lite grejer. Till att börja med ska den vara uppe till höger, så jag trycker på räktransformen där uppe. Och håller inne allt och trycker på den där uppe. Nu har jag satt pivotpunkten till längst upp. Man kan ju sätta pivotpunkten till var på skärmen man vill nästan. Och nu sätter jag pivotpunkten uppe i högerhörnet. Och då ser jag här uppe att pivotpunkten som då motsvaras av den där ikonen är satt där. Och under där så står det texten. Här ska det exempelvis stå score kolon X. Ska det stå i den där rutan. Jag tycker den är placerad lite tokigt. För att göra det här snyggt för att få det bättre så ser jag då till i den här listan att jag inte har free aspect för då blir det den storleken som råkar vara i editon för tillfället. Jag väljer 16.9 eller 16.10 beroende på vad det är för skärm som jag vill göra det här på. Skulle det vara så att det är en mobilversion så kan jag trycka på plustecknet och skriva in precis den upplösningen som jag vill helt enkelt. Vill du ha ett spel som tuffar på stående så att säga så kan du då lägga till en upplösning som funkar för den stående layouten och ska du göra desktopspel så är det antagligen liggande layouter som vi är ute efter. Så se till att 16.9 är markerat för det är det som min skärm råkar vara nu. Jag vill placera den här lite grann lite neråt och lite inåt och sen så vill jag högerjustera texten. Nej förresten vi den får vara vänsterjusterad, men jag vill flytta in den lite grann. Så där får den bli. Sen så vill jag ha någon annan färg på den. Vitt känns så där. Jag tar och ändrar det till någon ljuskulare så att det ger en liten differens mot molnen här tänker jag. Så, nu har vi nästan gjort en score som faktiskt funkar. Jag vill på andra sidan att det ska stå vilken level man är på. att Flytta upp den lite till. Jag vill ha en leveltext också på andra sidan. Eftersom jag har gjort massa inställningar på den här redan så markerar jag score Trycker ctrl D för att duplicera den. Döper min kopia till inte score utan leveltext. Enda skillnaden mellan score text och leveltext är att leveltexten ska ju vara uppe till vänster. Så jag trycker på den här, håller inne allt och markerar där så att jag får pivotpunkten uppe till vänster istället. Texten som ska dyka upp ska vara level X, eller level Y kan det bli. Om jag har något liknande här och sen så vill jag ju ha samma eh, nedåt så att säga. Den här flyttades ner i x-led. Det är den här. Där har vi den i x-led. Minus 41. Snygga till siffran till minus 40. Jättebra. Och så tar vi och markerar våran andra och flyttar ner även den till minus 40 så att de två kommer på samma nivå. Sen behöver jag flytta in den lite grann och här kan vi eyeballa in så att det ser någorlunda rätt ut. Nu har vi en score text och vi har en level text. Första leveln. Där ska det stå level kolon 1 på, så att vi har fixat även den grejen. Men nu behöver vi skriva lite grann kod för att få den här med poängräkningen att funka. Vi hoppar till vår robotkontroller Och här har vi massvis med olika saker som vi säger. Vi behöver placera saker i den här textkomponenten vi har. Vi vet sedan tidigare att vi behöver säga Using TMPro för att ge oss tillgång till det så kallade namespacet där alla de här grejerna ligger. Sedan så behöver vi skapa oss en referens till den här textmesh rutan. En referens eller två. De gör vi som publika variabler och anledningen till att de är publika är att vi ska kunna prata med dem via via gränssnittet sen så vi gör en publik referens till våran score text helt enkelt. Våran level text den kan vi sätta om vi vill i kod men vi behöver inte det så vi hoppar över det där Okej, score text. För att för att kunna räkna poäng så behöver vi, hör och häpna, deklarera en variabel som har med poäng att göra. Så vi säger eh, Private Int Score. Eh, när vi börjar spela så ska vi ha noll poäng. Om vi väljer att säga lika med noll här uppe. eller i startfunktionen säga score är lika med noll ger oss precis samma sak. Jag tycker det är lite snyggare och i startfunktionen initiera saker och ting. På samma sätt som vi initierar score så har vi ju tidigare initierat var någonstans är player transformen här. Så om vi plockar upp ett coin, då vill vi att coin ska försvinna. Check på den där. Vi vill dessutom öka våran score, så vi säger score plus plus för att öka score med 1. Skulle om jag hade velat kunna skriva score lika med score plus plus 1. Men det där är lite för långt. Just i den här typen av språk när vi ska öka och minska med 1 så finns det kortvägar för det där okej, Sista saken är att skriva den här nya poängen i textrutan. Så för att göra det där så har vi en grej som heter scoretext. Den innehåller text. Och vad vill vi då att texten ska vara? Score, kolon och hur många poäng man hade, det vill säga variabeln score skriver vi ut där. Så nu har vi då lyckats att eh, göra det här i programmet. En liten detalj återstår. Två detaljer återstår. Dels att stava score med litet c. Och den andra detaljen är att knyta den här scoretexten mellan skriptet och gränssnittet. Så hoppa till Unity. I Unity har vi under våran Robotboy. Längst ner i Robotboy finns det en scoretext och den drar vi och släpper på scoretext och knyta ihop helt enkelt scoretexten som vi har där uppe i vår hierarchy, i vår canvas och kopplar ner den till scoretexten där nere i skriptet. Så nu har vi kopplat ihop saker och ting. Vi sparar och provar. Jag hoppar över elden. Score kolon X står det där uppe. Inte så vackert. Men när jag hoppar över den så försvinner coinen och min score ökar till 1, 2, 3, 4. Jag får jättemånga scores. Och, eh Ska försöka hoppa över elden, misslyckas kapitalt så jag hoppar tillbaka till början istället. Och misslyckas kapitalt med att hoppa över även den där. Score colon, X stod det i början. Det där var ju inte så vackert. Jag vill ju naturligtvis att det ska stå vilken poäng man har. Så det vi kan göra är antingen två saker. Antingen kan vi i våran inspektor skriva någonting riktigt eller så kan vi här säga att vi skriver ut poängen redan i startfunktionen där. Det som vi då märker är att vi på samma ställe har exakt samma kod på två ställen. Det där är inte riktigt snyggt så vi tar och snyggar till det där en aning. Istället för att säga samma sak två gånger så kan vi högerklicka och refaktorera det här. Vi vill extrahera det här till en metod som vi kallar för Set score text. Sådär. Och funktionen Set score text kommer då att skriva ut poängen och eh, istället för att köra det där så säger vi väl Set score text här uppe så <t> Direkt när startfunktionen börjar så nollar vi ut våra poängerna och sätter score text. Set score text kommer att placera poängen i textrutan och för varje gång som vi plockar upp ett coin så kommer vi att öka poängen och skriva ut den nya poängen som vi har. Vi sparar, hoppar tillbaka till Unity och prövar hur bra det där gick trycker på play-knappen och förhoppningsvis ja, jajamensan det blir bra redan från början score kolon, noll står det där uppe hoppar över elden tar en coin och score ökar till 1 2 3 4 och så vidare så på det sättet så kan vi då eh, ganska enkelt göra oss en hanterare av poäng och eh, nu kan vi se vilken poäng som vi har fått på banan också bra det här hej på seis.